och när det är så här sommarvarmt och precis efter ett regn och bra slotterdag, och då borde man ju stå inne vid datorn och jobba, men det går ju inte att låta bli och bara ta lite gräsmatta med lie. Jag kör ju då med ett Nordic Orv och ett Hartstall 85 som är ganska så jordlagt nu för att passa för gräsmatteslotter, så jag inte behöver huka mig ner någonting. Och vill du lära dig att slå med lie, så tveka inte att boka in dig på några av våra succéartade liekurser som hålls runt om i landet av flera olika professionella lieinstruktörer. Du kan också välja att se vår liekurs på YouTube med över 2 timmars gratis film som går igenom varje steg i lieanvändandet. Utrustning finns att köpa på kurserna eller i vår webbshop. Ja, vad gör man med allt gräs sen, undrar du, när man har slagit med lie? Ja, det är ju jättelätt att räfsa ihop med en vanlig räfsa. Och det här, det är bara skrikekväve. Det kan du lägga på dina odlingar eller göra en bra kompost av det. Och jorden i en sån här täckodling blir ju så himla häftig. Här för 10 år sedan var det ju helt styv lera bara. Och efter 10 år med att lagt allt gräsklipp och massa gräs här, så ja, jorden, man kan ju liksom bara köra ner händerna så här och få upp, ja, det är värsta mullen, och det växer så det knakar. Och det som händer är att tiotusentals maskar här, de kommer upp på nätterna och tar ett grässtrå och drar ner i jorden långt ner och bajsar ut och käkar. Så de sköter ju liksom hela den här luckerheten bara av sig självt. Här behöver man inte gräva någonting.